Varmt välkomna, kära publikum. Vi har ju den stora äran också att meddela, förutom att ni har kommit hit till våran fina expo, vilket vi tackar för, att det vi nu kommer att få lyssna och se sänder vi live. Så att är det någonting ni missar så kan ni gå till Scandinavian Fotos YouTube-kanal. Där ligger det här som vi fått uppleva nu. Och är det någon ute här som lyssnar på detta så är ni också jättevarmt välkomna om ni sitter i Gnosjö, Eskilstuna, Östersund eller Åmål. Ni är också välkomna. Men det är inte jag som ska prata. Det är med faktiskt speciell glädje och anknytning på många olika plan som jag hälsar Peter varmt välkommen. Han ska nu berätta och visa vad som kan hända när man anordnar en fotoresa söderut till Kenya. Det kan ta lite oväntade vinklingar. Varmt välkommen. Nej, förlåt. Jo, ja, men vi måste ha det sen. Nu så. Nu. Ska jag ha den också ifall det kommer någon fråga sen? Eller var det inte den jag ska ha då? Eller jag ska bara säga det i den? Så, kör jag det. Okej. Peter Löfqvist heter jag som sagt då. Och egentligen ska det inte handla så där jättemycket om kurser eller kursen i sig. Utan den ska mer egentligen handla om hur hela det här konceptet har kommit till från allra första början. Jag är som sagt var fotograf och jobbar allra mest med barn- och familjefotograferingar. Bröllop och sådana här saker jag är givetvis också. Men det är mycket människor och jag har studio och så vidare i Trelleborg där jag verkar. Är det nu någon som har frågor så kan vi faktiskt ta dem efterhand hellre än att spara dem till sen. För det blir nästan bättre flöde tycker jag om man liksom kan stoppa precis när frågan har kommit. Så är det någon som har några frågor så bara kommer de då. Och jag är som sagt var barn- och familjefotograf. Så det som jag normalt sett gör är någonting i stil med detta. Det är mina dagar är fyllda av barn och familjer och bröllop och mycket, väldigt mycket studiofotografering. Av den enkla anledningen att jag tycker det är bekvämast och alltid veta vilka förhållanden jag har. Jag tycker älskar att fotografera utomhus. Jag tycker det finns inget bättre än att vara utomhus. Men när jag bokar kunder så är det ofta svårt att veta väderförhållanden och sånt. Så ifrån detta här då... Så på några månader så hände detta. Och man kan fråga sig då att jag hade aldrig satt min fot i Afrika förrän i början på förra året. Och från det så har det eskalerat till att jag faktiskt numera har människor som jag kallar för mina privata vänner då i Afrika. Och då kan man fråga sig hur det gick till. Om det var ödet, om det var en gnista, slumpen, meningen eller the grand plan eller vad det nu kan ha tänkats vara. Men i slutet på 2014 så var jag på en loppmarknad i Trelleborg och där fanns ett bord med afrikanska saker och jag kom till att prata med dem. Och från det evolverade till att jag skulle åka ner och ta lite bilder för en förening som hade ett projekt där nere. Så mitt uppdrag var att åka ner till Afrika och ta en del bilder. Så den 14 januari 2015 så tog jag det här klippet från min iPhone. Detta är när jag landar och överhuvudtaget har min första ögonblick kring afrikansk landsbygd. En liten stund efter det så var jag i Nairobi City. Tog mig 45 minuter och blev arresterad i Nairobi. Och det gick till som följde. Det var en Volvo-skylt på en väg. Jag tyckte det var jättefräckt. Tänkte den tar jag en bild på så tar den med mig till Bilia i Trelleborg så kan jag sälja den eller ge bort den eller något sånt där. Det fick man tydligen inte. För långt, långt där borta fanns det en bank och då fick man inte lov att fotografera någonstans och så var det bara. Så de tog min kamera, de tog mitt pass och de berättade hur eländigt det skulle vara i häktet. Och hur lång tid det skulle ta att komma därifrån och hela den biten. Eller så kunde vi gå bort en liten bit här så kunde vi prata om det lite mer i lugn och ro. Så vi gick bort och pratade om det lite mer i lugn och ro då. Och jag fick ge dem motsvarande, jag tror det var 300 kronor eller någonting sånt. Så det var liksom ingen dyrköpt affär. Och de fick en liten slant och sen så var det tack så mycket och ha en fortsatt trevlig dag i Nairobi. Och så var det bara till att glida vidare och så
blev det faktiskt inte så mycket mer fotograferande just i Nairobi. Utan det kom mer senare när jag kom till andra ställen. Men min upplevelse då, ifrån att ha kommit ifrån lilla Trelleborg, där allting är ordnat och grejat, och sitta i det här stålröret till flygplan som jag kallar det för då, till att hamna i en miljö som var så främmande och så annorlunda, med saker som händer runt omkring en hela tiden. Där är till och med de som har frågat, är det vänster- och högertrafik? Och där är så mycket bilar så man vet knappt. Det är liksom, där är bilar överallt från alla håll och kanter. När man kör på landsvägen så får man en känsla av om det är vänster- och högertrafik. Men i övrigt så är det, går på alla håll och kanter. Och det kommer från framlänges och baklänges och 4-5 personer på en motorcykel och så vidare. Men upplevelsen är ju fantastisk. Så detta är en av de bilder som är tagna bara från de första dagarna när man på något sätt skulle vilja lägga ut på Facebook. Ja, känslan man har när man måste stanna för några zebror på väg över vägen. Detta är ju iPhone-bilder de flesta, eller på sin höjd någon liten systemkamera. Eller någon liten digital kamera jag har. Men jag upplevde ju då, under de första dagarna här så upplevde jag Afrika så som man förväntar sig uppleva Afrika när man har tittat i broschyrer och när man har tittat på resebyråer och allt det här. Så det är den biten av Afrika som man blir presenterad för naturligtvis när man kommer som en nykomling och man har skaffat sig lite grann kontakter innan så att någon ska ta hand om en. Och då visar de upp allt det här. Och då, redan från början innan jag åkte, så hade jag det här uppdraget jag skulle göra som skulle ta ett par dagar. Och sen så hade jag ju 2 veckor till på mig där jag ville göra olika saker. Och bland annat så hade jag gett instruktioner om att ge mig en liten hudda någonstans, ute i ingenstans, där jag kan göra en studio av det mest primitiva man skulle kunna tänka sig. Så jag hade ett par speedlights med mig. Och efter långt körande så hamnade vi ute i en by som heter Lomolo A. Och där finns ingen ström. Där finns ingenting. Det är, när det är kväll och mörkt så är det mörkt. Och där hade jag tagit med mig en av mina t-shirts som jag satte upp. Och så anrättade jag en Studio Blå. Då mitt företag heter Studio Blå i Trelleborg också. Och så riggade jag här inne i den lilla huddan. Jag hittade en annan lakan som jag kunde låga. Och så slår jag med 2 speedlights på stolarna som jag slår upp. Och liksom använder dem som reflektorer så gott det går. Och så grejer jag mig med familjer här inne. Och då hade jag gett instruktioner om att jag ville ta en familj i taget. Så när det kommer en inrättning som den, så säger han, en familj. Ja, det är en familj detta. Det var snittantalet på barn är betydligt högre än vad vi har här. Hoppas att man kan göra liknelsen här då. Det var ju precis, min tanke var ju den att jag ville göra bilder som var så lika de bilderna som jag kunde ta hemma i min studio då. Men de är människor från en helt annan miljö och en helt annan kultur. Och som många av dem aldrig hade sett en kamera, och de flesta hade aldrig sett någon med ljusare hud än de själva heller. Det var en fantastisk upplevelse, och vi hittade lite spannar och lite andra grejer som vi kunde använda som rekvisita. Hade en fantastisk upplevelse att göra det. De här bilderna blev dessutom publicerade i Trelleborgs Allehanda då, denna här metropol till tidning. Där man brukar publicera lite studiobilder som fotograferna kring Trelleborg och andra med omnejd har i vanliga fall också. Så det blev som liksom en liten extra knorr på det. Så under en veckas tid publicerade de här bilderna. Och det var väl lite grann mitt mål också. Det jag upplevde, det var att det var exakt samma reaktioner som på alla de barnen jag hade fotograferat tidigare. De reagerade på samma ljud till exempel, det fick de till att lysa upp med ögonen. De reagerar på ungefär samma sätt. Om jag bockar mig över dem så blev de flesta lite intimidated, medan de blev gladare om man satt ner och de kom till en. Alla de här reaktionerna var exakt de samma, det skilde inte ett dugg. Och vi kunde givetvis inte kommunicera, framförallt inte de små, som till största delen pratar swahili. Även om man pratar engelska sen när man har börjat gå i skolan eventuellt. Så, min utmaning var alltså slutförd i och med det var det jag kände att jag ville göra. Det var det jag på något sätt hade drömt och fantiserat om att när jag kommer till Afrika så ska jag göra det. Men då var det en väg dit också. Det var en väg när vi åkte till den här byn som var så långt ute i ingenstans man kan tänka sig. På vägar som egentligen knappt var vägar.
där man bokstavligen fick gå av emellanåt och lägga stenar över hålor och diken för att överhuvudtaget kunna köra förbi. Så blommade upp en annan typ av Afrika, en annan bild som man inte ser så mycket av i katalogerna och så vidare. Bland annat en sån här vägskylt. Just nu äntrar en icke-korrupt frizon. Eller en korrupt frizon. Här ska du inte betala någonting. Och inte ta emot någonting heller. Så efter den här skylten här får man inte lov att muta någon. Sen är det en skylt på andra änden på gatan då, som från andra hållet. Så där är ungefär 600-700 meter emellan de här skyltarna. Där. Och där har man en zon på där man inte korrumperar och där man inte mutar myndighetspersoner. Vilket är helt befängt när man ser det så här att det är... Alltså myndighets- eller motsvarande vägverket som sätter upp sådana här skyltar. Att efter denna skylten ska du inte ge någon mutor. Men sen är det bra. För övrigt. Det fick en att tänka efter och känna efter. Och sen fortsatte det här till att bli ännu djupare känslor. Återigen en bild tagen med mobiltelefonen rakt ut ur bakrutan. Efterhand vi körde förbi. Och detta är ju en verklighet och en vardag för... miljontals människor då, som har det så här varje dag. I min villfarelse eller i min värld innan det här så trodde jag att antingen hade man vatten och då var allting bra, eller så hade man inte vatten och då bara dog man och så fanns man inte mer. Jag hade liksom inte riktigt den förståelsen för att det finns människor som ägnar hela sina liv varje dag från det att de vaknar till de går och lägger sig att göra ingenting annat än att hitta vatten och någonting att äta. Och det blir så påtagligt när man ser det så här. Människor som går iväg på nätterna och gräver hålor i marken då för att det ska sippra upp lite grann vatten och så sitter de med en liten mugg och lägger upp i någon dunk och så vidare. Och de människor och barn som står och tappar upp sånt här vatten i dunkar som de tar hem och dricker sen. Så här började det liksom kännas som att kanske man skulle kunna göra någonting. Kanske man med hjälp av allt vad man nu har till hands med bilder och information och de här bitarna skulle kunna göra någonting. Men jag hade långt ifrån någon färdig plan då, utan det var bara intrycken. Och vid de här tillfällena så var jag nog inte ens riktigt medveten om att jag hade tankarna, utan jag bara tog in det. Och här är det åter ett exempel på hur människor har det. I den här byn Lomolo som jag slutligen hamnade i, där fick jag veta att de hade 17 kilometer att gå för att hämta vatten som de då delade med kor och åsnor och getter och allt vad de nu kan tänkas vara som både drack och kissa och bajsa och hade sig i det här vattnet. Och det tog de hem och då kan man tänka sig 17 kilometer på morgonen. Och så hem igen och så dricker man upp en del av vattnet på vägen hem. Och sen så får man gå en runda till då på eftermiddagen för att kunna överhuvudtaget ha vatten för att dricka. Tvätta sig och sånt kan man ju liksom, behöver man ju knappt fundera på ens. Och då är det ju den här typen av vatten som man får i sig. Den här tjejen blev lite speciell för mig. För hon bor nämligen i den här byn Lomolo. Hon heter Changalet. Detta är det första mötet jag har med henne. Hon var en av de här lite mer nyfikna barnen som inte skrämdes av att jag var vit. Och så där var ju många som sprang och gömde sig och blev alldeles förfärade över att överhuvudtaget se mig. Men hon var nyfiken, lite apatisk och trött och tärd, men ändå. En av de tjejerna som jag fotograferade som satt i baljan sen. Så när jag då var färdig med fotograferingen, och detta är ju liksom en liten... anekdot för sig. Huset här i bakgrunden, det var där jag fotograferade. Och när vi kom med bilen, då satt alla de här människorna satt här under skuggan när jag kom. Och jag gick av bilen och jag gick in och förberedde och fotograferade och höll väl på i ett par timmar i alla fall. Och sen så när jag då skulle gå så var det någon som kom och sa, de väntar fortfarande där ute på dig. Och då sa jag, vem väntar på mig? Alla de där ute i skuggan, de väntar på att ska säga någonting som man gör när man kommer till en ny by. Tänkte jag, vad ska jag släta över detta? Där hade de suttit i lugn och ro och väntat i flera timmar där på att jag skulle komma ut och ja, hälsa och berätta vem jag var för att det är så kutymen är. Och det visste jag inte. Jag var tillbaka i den här byn och där är andra saker som jag inte vet. Bland annat så vill de gärna be när man kommer. Alltså man sitter ner och innan man har ett möte så ska man be då med hela byn. Och där satt jag tillsammans med ett gäng andra som jag hade tagit med mig ner. Och vi satt och väntade och ingenting hände. Och det började röra sig lite grann i klungan och sånt där. Då. Och så var det till sist en som kom fram och sa att när vi ber här så tar vi av oss huvudbonaderna.
Och då satt vi ju ett gäng ungefär som såg ut som jag och bara bad för att det skulle vara en kort band med solen gassandes på gässan då, och så hade de sin lilla bön och sen så var det färdigt med det. Men det ger en liten perspektiv av hur lätt det är att man ibland finner sig i situationer som är på ett eller annat sätt fel utan att man ens vet om det. Här vid detta mötet när jag stod här och pratade om det så hade jag varit runt i byn och tittat precis när vi kom in och insett att här finns ju liksom inte tillgång till varken vatten. Så att jag sa någonting i stil med att när jag kommer tillbaka så ska jag se om jag kan göra någonting för att underlätta för er. Det var väl bara någonting som jag kanske hade sagt alldeles oavsett, men någonstans så rotade sig i mig ändå så att jag ville göra det. Och då kom jag tillbaka och så började jag googla om vatten och jag började ta reda på om vatten, hur man kunde göra och vad som behövdes och så vidare. Då landade jag bland annat på UNICEFs sida som berättar att smutsigt vatten dödar ungefär 5000 barn varje dag. Och om man tar hur många minuter det är på ett dygn så är det 1440 minuter, och det innebär att ett barn var 20 sekund ungefär dör av orsaker som är då vattenrelaterade. Av dem är 800 under 5 år. Och om man bara hade haft vatten till att tvätta sig med så hade man minskat det med en tredjedel. Allt detta... Vad gör du nu? Det är inte jag som gör allt. Det är min utstrålning. Okej. Det är förmodligen något du kan fixa. Hade man bara kunnat tvätta händerna så hade det inneburit att man hade kunnat reducera det med en tredjedel i alla fall. Så då bestämde jag mig för att i alla fall i mitt liv så skulle jag försöka att skaffa en vattentank till en by där jag kunde göra skillnad, och så skulle jag känna att nu har jag i alla fall gjort någonting för någon annan i världen. Så att jag känner det som ett kall. 7 maj, då hade jag en fotokurs i Trelleborg på Best Western Hotel. Jag gick upp på hotellet och frågade, för låna jag konferenslokal, jag ska ha en fotokurs. Jag ska ge den för halva priset så att det kommer en del människor och alla pengarna ska jag använda till att köpa en vattentank. Så den 7 maj hölls en kurs 2015 och den 6 juni, alltså precis lite mindre än en månad efter, så var jag tillbaka i samma by igen. Och då hade jag skickat pengar och då hade de köpt den här tanken och så hade de satt en fin text på den. Det var så Water Tank Donated by Peter Lucas and Friends. Fick reda på att de kallade den för The Peter Tank då, vilket var oerhört rörande. Och de hade ju då gjort en liten ceremoni och de sjöng och det var liksom ett väldigt liksom skådespel, och jag var ju givetvis rörd till tårar. Det blir det nästan nu när jag pratar om det också. När man såg alla dessa skolbarn som stod där då i sina munderingar och gjorde så gott de kunde för att hänga med på danserna. Och så träffade jag ju då Changalet igen, denna gången i skoluniform. Vilket var ett helt otroligt rörande möte att träffa henne igen och liksom inse att hon gick i skolan och hade möjlighet att göra det tack vare att det fanns vatten tillgängligt för dem att dricka under dagarna. Inte bara skolbarnen, men givetvis byborna kunde ju också ta del av den här tanken. Så det som jag trodde skulle bli en engångsgrej i mitt liv, någonting jag skulle göra liksom som en livsuppgift, det kändes som att kanske jag kan göra någonting mer åt det då, men jag visste inte riktigt hur, jag visste inte riktigt vad. Men i mitt sinne så bildades 7M, mycket beroende på allt mitt googlande också. När jag googlade så fick jag lite siffror om hur mycket vatten det finns och hur mycket som är sötvatten och hur mycket som är saltvatten och så vidare. Visar sig att om man hade tagit den mindre än halva procenten av vatten på jorden som faktiskt är sötvatten eller vatten som går att dricka, om man hade tagit och dividerat den jämnt mellan alla människor så hade det blivit 7 miljoner liter vatten till var och en. Så det är gott om vatten, det är bara att det inte är tillgängligt för alla. Vilket inte är vårt fel, vi använder inte upp vattnet för någon annan, men geografiskt sett så är det snedfördelat. Och det kan man göra lite grann åt på ganska enkla medel. Så vad jag gjorde var att jag tog 12 av mina bilder. Då, vid det läget hade jag varit i Afrika 2 gånger, en gång i januari och en gång i juni. Och så tog jag 12 av de bilderna. Jag fick sponsorer till att hjälpa till och vara med sina loggor där längst nere. Och sen så tryckte jag upp 400 kalendrar. Hade lite medhjälpare som kunde hjälpa till att sälja lite grann i Trelleborg och på andra ställen. Höll några föreläsningar och så då med hjälp av en del köpare av kalendrarna. Så blev det startskottet till ytterligare en tank till Lomolo. Sen så grannbyn fick först en tank
Och sen så fick de någon tank till. Och det här fortsatte och fortsatte till sist i nuläget i förra, nej, imorgon levereras den 22:a tanken till en skola strax, inte så långt ifrån den första tanken faktiskt, i Lomolo Bay. Och då har de, där är tre tankar nu i Lomolo Bay då. Ja. Nej, det... Att fylla tanken den första gången när vi levererar ut den, då fyller vi den med vatten från en tankbil. Sen är det tänkt att regnvatten då ska fylla på den efterhand, och sen när inte regnvattnet räcker så får man fylla på med tankbilar igen. Men det ombesörjer de själv fantastiskt nog, för att om man tänker sig att man hade 17 km att gå och handla vatten tidigare, eller hämta vatten tidigare, så gör man det numera på 10 minuter. Man går till den här tanken, man ställer upp sig på morgonen och så har man vatten. Vilket innebär att människorna har blivit produktiva. Så att den sociala biten, det är där den stora förändringen sker. När jag var nere nu och vi skulle göra en dokumentär i juni, då ville jag gärna att de här människorna från den första byn skulle samlas och ha en liten ceremoni. En fiktiv ceremoni som den jag fick första gången. Och det gick ju bra så länge de fick betalt, för de var ju ute och jobbade på fälten hos bönderna och skördade sådana här sisalplantor som de gör korgar och sånt av. Så att de lägger en liten pott, de allra flesta, när de tar vatten, och sen så använder de den potten till att köpa mer vatten under de perioderna när det inte regnar. Men det regnar förvånansvärt mycket. Men de har ingen möjlighet att lagra vattnet, och det är det stora problemet. Alltså, det regnar på nätterna, på morgonen när solen går upp har allting dunstat bort. Eller så ligger det i de här stillastående dragen då, där alla djuren också går och äter. Eller dricker. Bara lite kort, lite mer fakta om vatten. Då. Så jag tar fram den här bilden igen. Och nu blir det lite provocerande. Om man då tar UNICEF siffror på den sidan, så har vi NASA här, om vi tänker oss den här Curiosity-sonden som man skickade upp för inte så länge sedan. Den kostar enligt uppgift då 2,5 miljarder dollar, hela det projektet. Den summan skulle räcka till 3,6 miljoner vattentankar. Om man då tänker sig att det är några hundra som kan ha glädje av varje tank, så är man ju snart uppe i hela populationen av Afrika bara med det projektet. Och det skulle då i sin tur innebära att nära 2000 färre barn skulle dö om dagen. Men vi vet i alla fall att det finns vatten på Mars nu istället. Och det är de här proportionerna som man ibland får kanske fundera lite grann på om det är rimligt. För om vi inte hade visst det precis just nu, så hade betydligt fler människor kunnat nyttja de här vattentankarna och kranarna. Så här ser det ut för dig som frågar där hur det går till. Alltså, här ställer de ju upp då på morgonen och så hämtar de sitt vatten och tar hem till hudorna. Detta är skolor, de flesta, det är en by där uppe i mitten också, men det är väldigt mycket skolor nu på sista tiden som det har blivit, av den enkla anledningen att i många fall så underhålls de bättre på skolorna, för att det finns liksom en organisation redan kring det med en rektor, en lärare och lite människor, vuxna människor som ser till det på ett annat sätt. I byarna kan det vara lite svårare ibland att ha ett ordentligt underhåll på dem. Sen ska detta då knytas ihop på något vis till att handla om bilder. Och enligt min mening så hade jag aldrig kunnat göra detta om det inte hade varit för att jag hade haft bilder att dela och bilder att visa. På något sätt återkopplat till det som faktiskt sker. Och det jag försökt göra det är att göra det på ett så positivt sätt som möjligt. Så jag undviker de här provocerande sakerna i allra möjligaste mån. Även om jag vill att man ska tänka lite grann i de banorna också. Men det är ju bilderna som har föranlett till att det har kunnat bli som det har blivit. Och som sagt var 22 tankar med den som levereras imorgon. Så hur får jag då upp detta? För att det är oerhört lätt att skicka ner pengar och så får man hoppas att de blir använda till någonting. Eller att man låter någon annan ombesörja det där nere. Jag tror att styrkan i det jag har gjort ligger nog väldigt mycket i att jag hela tiden kan återkoppla. Nu åker jag på tisdag igen och då blir det givetvis att då besöker jag ju de platserna som har varit aktuella från jag var där i juni sist, och så åker jag på tisdag och då försöker jag ju besöka de platserna som man har varit på däremellan. Och då är jag så finurlig så att då har jag ju skapat något som jag kallar för Fotokurs Afrika, och det innebär att då tar jag människor med mig ner.
härifrån Sverige. Och så betalar de en kursavgift till mig. Och sen i övrigt så är liksom själva resan och allt andra är ens eget. Men själva kursen tar jag betalt för. Och då har vi en veckas intensivkurs. Eller varför kurs man egentligen vill. Jag finns tillgänglig under alla vakna timmarna. Och där är vissa utsatta kurstillfällen. Men vi har ju oerhört mycket tid tillsammans. Och det är oerhört många frågor som dyker upp när man sitter i bilen. Och hur ska jag bära mig åt när det skakar så här? Eller hur tar jag ett porträtt av någon? Och hur är etik? Det är väldigt, väldigt många saker som kommer upp allt eftersom man sitter här. Så att den här kursen har faktiskt gjort att det hela har liksom kunnat drivas på. Och då är det grupper, oftast är vi 7 stycken som åker ner, inklusive mig. Beroende på att det är det bästa antalet att vara i en bil. Annars får man nästan dubbla eller i alla fall vara 4-5 till för att man ska kunna hyra en bil till. Man betalar per bil, inte per person, utan det är per bil. Och sen så delar man liksom kollektivt på kostnaderna som uppstår. Och det är ofta så när det gäller boende och sådär också. Så att här är några olika grupper som jag har varit nära med hittills. Och nu på tisdag är vi också 7 stycken tror jag. Jag tittar på Mercy som står där i bakgrunden, för hon ska faktiskt med för första gången också. Min Afrika know-how. Och då är det som sagt så, det är mycket bilkörning, vi sitter i bilen och där får man tillfälle att prata inställning. Man får kika på bilder och testa varandras objektiv eller vad det nu kan tänkas vara. Jag har ju varit där några gånger nu då. Och när jag åker ner själv, vilket har hänt det också, så försöker jag hitta platser eller besöka platser som jag inte har varit med för tidigare. Och så kan jag evaluera dem och så bestämmer jag för vilka som är värda att besöka igen med grupper och vilka som inte är det. Och då blir det lite grann så här picknickbetonat kurstillfällen ute i den afrikanska savannen. Lite actionbilder när vi möter upp med människor och så vidare. Några sjöar, just den bilden är från antingen Lake Naivasha eller Lake Baringo. Jag kan inte riktigt komma ihåg vilken, men de är båda översvämmade i alla fall efter en jordbävning för 10-12 år sedan. Där tidigare där är tillflöde till de här sjöarna, men där är inga naturliga utflöde, utan vattnet rinner ut i botten precis som i ett badkar. Och efter då jordbävningen, jag tror det var 12 år sedan, så täppte plattorna, kontinentplattorna till det där lite grann, så vattnet rinner inte ut i riktigt samma hastighet som det rinner till. Och det har inneburit att det här är ju en del trädgårdar och en del hus är liksom begravda med vatten upp till hälften och vissa är helt borta. Så de stiger hela tiden, de här sjöarna. Men här finns krokodiler och flodhästar och allt vad man nu kan tänka sig, de här sjöarna. Och sen så brukar jag då, i de allra, allra flesta fall, så tar vi en liten tur ner till Masai Mara. Där man möter, som jag då skulle vilja påstå, vildmark på riktigt. De här djuren som man stöter på här, de är ju precis just där man är för att de har valt att vara där. Där är inga inhägnader eller andra sätt att begränsa dem, utan de är där de vill vara. Och då, för mig så känns det som en otrolig upplevelse att kunna ta del av det naturlivet där är. Alltså de jagar och allt det här precis som man ser på naturfilmerna. Det är mindblowing. Här är en bild som jag tog, det var nu i juni faktiskt. Ja. Där har man liksom hela den här katten. Sitter ju här och funderar på hur i hela fridens namn ska jag ta mig förbi girafferna för att komma åt min mat på andra sidan. Och girafferna har ju bra koll på alla de här rovdjuren också, även om de inte känner sig direkt hotade av denna. Nej, jag tror inte att jag vill göra det. Precis nu, jag vet inte varför. Så. Var var jag någonstans? Jo, de känner sig inte speciellt hotade av ett sånt här litet kattdjur, men givetvis så håller de koll på det. Och det är också något som är ganska roligt när man är ute med de här guiderna då, som jag alltid anlitar samma. Timothy heter guiden och Paul heter han som kör. De är ju otroligt vaksamma över allting som händer. De kan till exempel säga att om girafferna de står och så tittar de på ett speciellt håll, så vet de att ja, men då är det säkert något lejon eller någonting annat. I den. De använder sig liksom av miljön och naturen och hur fåglar flyger och sånt där för att hitta intressanta mål, vilket vi alltid gör. Det är en häftig upplevelse detta här.
Här kan du rulla på i det oändliga egentligen. Jag vet inte hur många tusen bilder jag har ifrån från de här vildmarksbilderna och djuren. Det är elefanter, zebror, lejon, noshörningar, zebror i massor. Nu sist så var det alldeles särskilt många. Det är läskiga bilder också naturligtvis. Här ser ju den här lejonhanen, han ser ju vansinnigt arg ut, men han pustar egentligen. Det är under, precis under parningsperioden där, och då kräver kvinnorna att de ska vara aktiva ungefär var 15:e minut i några dygn. Och det tar ju ut dem alldeles fruktansvärt. Och han har väl fått nog vid det här laget, men honan var där och var på honom och ville tvinga honom till att ha mer. Kan tyckas en dröm för somliga, men det kan ju bli lite väl tilltaget till sist ändå. Så att det var mer en sån här frown. Han skulle nu vilja säga att inte nu, älskling, jag har huvudvärk. Eller någonting i den stilen. Han kunde inte riktigt få fram det. Noshörningar är ju en sån sak som är ju rätt så ovanligt numera. De dör ju ut i en rasande tempo eller blir jagade för olika anledningar. Men de finns. Dessa två här är faktiskt ifrån Nakuru, och där är de lite mer vanliga än vad de är i södra Kenya, i Masai Mara. Elefanter finns där massor av. Här finns ju historier bakom alla dessa bilderna naturligtvis. Och där är ju saker som händer. Elefanterna kan jag tycka själv är bland de mest fascinerade djuren. De är ju väldigt sociala, de har ett socialt mönster. Ofta så gör de precis så här att de kommer ut med en vuxen som ofta står kvar vid vägen då och ser till så att man inte kommer för nära, och sen så går resten av familjen förbi, och sen så när alla är förbi så följer de efter då. Så den förra bilden här, om jag backar tillbaks bara lite snabbt, där har vi den. Det var ju en sån här som han bara stod där och liksom såg till så att vi inte körde längre, och sen så passerade då familjen eller de andra förbi i bakgrunden, och när han tyckte att det var färdigt så gick han vidare också. Dessutom så ett par gånger så har de ju alltså faktiskt tyckt att nu är ni för nära, och då gör de liksom såna här små utfall, alltså med öronen, och går ett par steg närmare, och då får man lägga i backen och backa ett litet tag. Har fått lära mig att så länge de har snabeln uppåt då när de gör de här utfallen, så är det mest bara för att de vill visa, men när snabeln väl hänger ner då är det lite mer allvar, för att då har de alltså intuitionen att använda betarna då, så då kan de ju vara betydligt mer aggressiva. Sen så är det lite gullgull också, naturligtvis. Dessa här låg mitt på en grusväg där vi körde, och vi fick bara snällt vänta till de tyckte att de hade gosat färdigt där. Vi hade liksom ingenstans att ta vägen direkt, utan de var bara till att vänta. Och sen reste sig först honan upp och gick precis nedanför bilen. Då står man i sådana här bilar med taket man öppnar där, och så kan man stå upp liksom ett litet gap emellan. Precis när de går förbi då så håller man gärna armarna in lite grann där, man hänger inte ut alldeles för mycket. Inte för att tro att de gör någonting. De ser ju inte oss som någon direkt föda. Alltså vi representerar inte mat eller någonting, utan är väl snarare, om man skulle bli något hot, så försvarar de sig, naturligtvis. Sen är det inte nog med det. Alltså, på de här kurserna då så har jag känt att en del av det som jag vill göra när vi ändå är där nere nu då, och jag ändå ska besöka de här platserna som vi har varit på med 7M-projektet, så är det ju en ypperlig idé att ta andra människor med sig till de här platserna också. Och så att man får träffa människorna och se lite grann vad som har hänt, och den glädjen som har uppstått tack vare att de har fått de här levnadsperspektiven och möjligheterna som de har fått. Och i början när jag gjorde det här, då var ju min villfarelse, eller min det jag kände som var jobbet, det var att tänk om folk tycker liksom att jag slösar deras tid med det här. De har ändå betalt mig för att ha en kurs, och så drar jag ut dem på landsbygden och träffar vanliga människor med eländiga förutsättningar. Och det har visat sig att de dagarna som vi ägnar i byarna är de dagarna som alla pratar om sen. Det är det vi på Facebook, så kommer du ihåg den flickan där och den familjen där, och det är liksom oerhört mycket återkopplingar till just de här dagarna när vi är i byarna och träffar människorna. Och då får man ju också givetvis komma i kontakt med liksom fascinerande kulturer och fascinerande människor på alla sätt och vis.
Detta är i södra Kenya i Masai Mara då, i en av de här Masai-byarna som jag ofta besöker. Där man då dels får ta del av deras kultur och så får man givetvis möjlighet också om man vill ha lite grann av deras smycken och sånt där med sig hem. Men det är mest deras kultur och de berättar gärna om hur de har det och vad de gör och vad de värderar. Man kommer väldigt nära in på dem och de pratar och uppskattar verkligen de besöken vi gör. Och givetvis nyfikna på de här teknologiska grejerna och att se sig själv på bild och sånt där är också fascinerande. Även om de numera träffar ganska mycket västerlänningar så är det fortfarande lite av en händelse när man kommer dit. Så det här rundar av det lite grann nu. Och då är det givetvis så att skulle man vilja följa med på något sånt här, då kan man ju kontakta mig. Jag åker 4-5 gånger om året, kanske 6, lite beroende på hur det ser ut och så vidare. Det brukar vara någon januari, mars, juni, oktober och sen så möjligtvis i november också då. Men sen så rullar det liksom lite grann på, så det har visat sig att det var bra tidpunkter att vara där på. Nu 2017 så åker jag i januari och i mars eventuellt. Sen så gör jag ett litet kort uppehåll, i alla fall till Kenya, för de har valet där i augusti. Då blir gärna lite hetsigt då. Förra gången de hade val så blev det väldigt hetsigt. Och med valfusk och sånt där så blir man ganska utsatt. Vill man följa med kan man bara höra av sig och så kan man lösa det utifrån vart och en grupp. Jag har fotokurser i bara Trelleborg också om man vill ha det. Men då ingår inga lejon och elefanter och så. Nej, det har jag faktiskt inte haft ännu, men det skulle man kunna tänka sig att jag skulle kunna ha. Så på andra orter har jag inte haft någon kurs ännu, det har jag inte. Jag tänker på en annan sak också. Det här är ju viktiga saker där du tar upp. Och jätteviktigt känns det så. För att det är ju inte så oerhört mycket egentligen som behövs för att det ska betyda så väldigt mycket. Nej, nere. Det är inte. Ja, det gör jag. Det gör jag. Det gör jag. Jag har fått förfrågan från en resebyrå faktiskt som vill göra resor med andra företag. Alltså lite grann som kick-offs och sånt där. Att man åker ner kanske en 7 dagar då och liksom sammansvetsar gäng och sånt där. Då. Det har jag fått frågan på. Och har man andra tips om kanske grupper som skulle vilja följa med så kan man ju göra en resa liksom bara för dem. Fördelen är ju att när vi åker då så delar vi ju inte bil med en massa andra människor utan vi åker ju från det att vi lämnar då Kastrup så är vi ju en liten grupp som håller ihop under hela och där kommer inte till andra människor heller utan det är liksom vi som blir en liten familj. För livet måste jag säga att varje sån här liten grupp, vi har ju allihopa har en liten Facebook-message-grupp nu va, där man liksom fortfarande, då, ena sedan i fjol, där är liksom aktivitet emellan människor och de träffas. Det är någon som är från Karlshamn och det är någon som är från Stockholm. Och så. Om någon åker upp då så kan jag bo hos dig. Alltså, man märker att det blir liksom små enheter av familjer där. Så att, det blir mycket ringa på vattnet. Ja. Det har blivit bara en av de här, Simone Syversson, du som är fotograf vet kanske vem hon är. Hon åkte ju med i juni förra året. Och då visade det sig att hon var ju kompis med en annan fotograf i Karlskoga som är med i Odd Fellows. Som ville köpa någon tankar och de har köpt 4 stycken nu. Så att det här liksom sociala nätverket och tanken med att jag tar med människor till de här platserna gör ju att det växer och växer och växer och blir större. Jag tycker själv att det är ganska så imponerande och jag är överraskad över att man har kunnat komma upp i så pass många som då 22 tankar på lite mer än ett år bara. Och det är ju 100 000-tals liter vatten som helt plötsligt kan bevaras då och som förändrar livet för väldigt många människor. Sen finns det då andra sätt som man kan bidra också om man vill det. Bland annat så har jag de här vattenflaskorna, de är ganska nytillkomna nu. Tyckte det var alldeles fantastiskt att göra vattenflaskor som man kan köpa då. Som då stödjer projektet naturligtvis. Jag har en tjej eller en kvinna i Trelleborg som tillverkar de här officiella 7M-smyckena då, som är ett litet hjärta med en vattendroppe i. Och sen så skulle jag haft med mig nya kalendrar. De förra kalendrarna de såg ut så här. Och de är inte mycket idé att köpa nu för det är bara någon månad kvar i dem. Men
Jag provar in i det sista idag och ringa till tryckeriet och få mina kalendrar, men det hade blivit någon försening. Jag har följt min del av avtalet och skickat allt materialet innan deadlinen, men någonting har hänt på tryckeriet så att jag håller mig inte med mig idag, tyvärr. Men det är ett par sätt som man givetvis också kan bidra om man vill det. Men egentligen är jag här bara för att berätta om hur mitt liv bara genom att egentligen gå på en loppmarknad totalt har förändrats, alltså till att innebära en helt annan värld som jag aldrig någonsin hade kunnat föreställa mig skulle kunna hända. Så hänger det faktiskt ihop, alltihopa. Och när man då tittar på de här loggorna igen så vet man kanske lite mer om hur de har kommit till. Och därmed tackar jag för mig och tack för att ni kommer och lyssnar.